avslut från Maikula. Och här får han ju löpa igenom alldeles för enkelt och då har vi straff. Ja. Och där rullar han ju in iskallt i det högra hörnet. Ja, fin lyftning in till Anton Agerbjörn och här har man jättemöjligheter. Ja. Bra frispark. Mursin med bollen och där blir Skoglund helt ensam och där fantastiskt tekniskt nummer. 2-0 till Utsikten. Och så ser vi Bosni släppa bollen och så löper han rätt in i straffområdet. Ja, och det är en viktig räddning ut Anton Agerbjörn. Så om Flamor kan hitta på någonting, Jalili. Ja, han kommer runt på kanten. Det är riktigt bra gjort och fin passning. Ja. Och där har vi då mål. Ja, den har på Filip Jägerbrink. Tacka Flamor Jalili för som gör en mycket fin prestation.